När lusten faller på, jag hatar dig du jävla man. Du tror du vet, du tror du kan allt om kvinnor, allt om våra liv. Men du vet inget, så ta ett jävla kliv. Snubbe, gubbe, jävla man, bäst du börjar springa, för här ser du en kvinna som hatar dig så mycket. Vi ska slita dig i styck.